Hej, idag bjuder jag på 5 tips för att få valpen rumsren inom kort. Vi börjar med tips nummer 1, att ha rätt inställning. Jo, det gäller att ha rätt inställning för det kommer bli en tuff period här. Det är inte nu du kan säga, håll dig en stund valpen så ska jag bara. Eller, vänta lite, jag ska bara sätta på kaffebryggan först, sen ska vi gå ut. Nej, det går inte, då hinner det skita sig, förstår ni. Så prioritera, ut med valpen på en gång först och sen får du göra det du har tänkt. För att lyckas med rumsrenheten så gäller att du har snabba fötter. Det gäller att du har foppaskor eller stövlar eller något annat som du snabbt kan hoppa i så att du kommer ut på en gång. För nu har du inte tid att stå och knyta en sko i liksom 10 minuter, utan det är bråttom, bråttom. Jag springer ut barfot om det behövs. Fast det är klart, då är det skönt om du har en sommarvalp. Tips nummer 3 är att du ska inse att ju fler gånger som du lyckas och hinner att valpen får göra sina behov utomhus, desto bättre. Desto snabbare kommer valpen att förstå hur det är tänkt. Och ju fler gånger det misslyckas, att du inte ser tecknen i tid och det blir en pöl eller en pudelpudding inomhus, ja, desto längre tid kommer det ta innan ni når målet. Så det är upp till dig. Så när ska du vara beredd då att springa ut med valpen? Ja, i stort sett jämt. Och särskilt när valpen har ätit, sovit eller busat, ja, då är det inget att fundera på. Grabba valpen och gå ut på en gång, så behöver det inte heller bli någon liten pöl på vägen. Tips nummer 5 är att du förklarar för valpen att där gjorde du det helt rätt genom att du belönar lite när den kissar eller bajsar ute. Du säger, wow, duktig vovve, rätt där! Och kanske att du ger den en god bit när den är klar med sina bestyr. På så vis förstår valpen ännu snabbare vad som är tänkt med det här. Hoppas att du tycker att mina 5 tips var bra och att du vill dela med dig, gärna kanske till en nybliven valpägare som behöver dem. Har du fler tips du själv vill bidra med så kommentera gärna i kommentarsfältet. Ha det gott, så hörs vi!